Hallå, jag tänkte att vi skulle ta en titt på hur man gör diagram i kalkylblad i Google Drive. Och jag tänkte att vi skulle göra diagram över hur det har gått för eleverna med medelpoäng, eller hur det har gått för de olika uppgifterna till och med i den här diagnosen, se hur medelpoängen ser ut. Och för att göra det så tänkte jag infoga en rad här emellan där vi kan skriva in medelpoäng, eller genomsnittspoäng. Så jag tar det här och försöker infoga en rad ovan. Jag tror inte det går faktiskt, vi ska se. Nix. Det går inte att göra det när man har låst rubrik. Det beror på det här låsta fönstret vi har här. Så skickar upp den här upp dit. Och sen kan vi infoga en rad här. Så. Sen drar jag ner den här igen. Genomsnitt får det heta här. Då kan jag göra så här. Att jag tar en formel som heter average. Genomsnitt, vi ska se. Här finns det ett antal funktioner och här finns average för den är så pass vanlig. Det kan vara average, fick med parenteser alltihopa. Och sen tar jag genomsnittet av alla elevers resultat ner dit. Där. Och skulle någon av de här cellerna vara tomma så kommer det inte räknas med som en nolla. För tomma celler räknas inte med i medelvärde och det är fiffigt. Men jag tänkte att vi skulle ta det här som en procent av maxpoängen också. För att det är egentligen det som är intressant. Speciellt om vi ska jämföra de här med varandra. För här kan man få 3 poäng så att här kommer stapeln kunna bli mycket högre. Så vi tar medelvärdet här och delar med maxpoängen. Så. Då får vi någonting i decimaltal här. Och jag ändrar formatet nummer till avrundad procent. Så. Och sen tar jag helt enkelt och utökar den här hit bort. Så. Och då kan jag se att jag bröt bort de här kantlinjerna. Det kanske inte var så lyckat så jag sätter tillbaka dem. På det här viset. Det här är lite pilligt. Tycker inte jag är så kul. Men så funkar det. Okej. Okay. Så här kan vi se hur procentfördelningen ser ut för de olika uppgifterna. Och vi kan se att den här uppgift 6 ligger ju klart sämst till. Annars är det ungefär 50% här. Och det är inte konstigt, jag har fyllt i med slumpvärden här nämligen. Nu ska vi göra ett diagram. Tar jag och markerar de här 7 cellerna. Sen jag tänker att vi kanske till och med kan ha... Jag testar att ta med dem där också. De här blir någon form av rubriker. Se om det funkar. De grejerna som jag vill göra ett diagram av. Den här datan vill jag göra diagram av. Då är det bra att ha dem bredvid varandra så man kan markera allting på en gång. Infoga diagram här. Där och då så rekommenderar den här nu någon form av stapeldiagram. Det gillade jag inte riktigt. Och jag vill ha här. Använd rad 3 som rubriker. Eller är det rad 4? Vi testar. Rad 3 som rubriker. Och vi ska se. Jag vill ju ha någon form av diagram här. Välj. Diagram, vi testar ett kolumndiagram kanske, så. Det gick inte, vad är det frågan om? Är det så att de tänker att, nu ska jag avbryta här. Ja, de tänker att det här ska vara rubriker istället för det där. Ja, så egentligen så vill vi ha uppgifterna överst då. Då kan vi försöka trolla så att det blir så. Varför inte? Vi tar och trixar. Alltså, att hålla på med diagram kan vara ganska bökigt. Jag gör så här. Infoga en rad ovan. Sen gör jag så här helt enkelt. Jag fuskar. Jag kopierar den här raden. Kringla C. Klistrar in här i kringla V. Så. Så har vi rubrikerna ovanför värdena. På det viset. Där. Testar vi igen. Infoga diagram. Där ska vi se. Använd rad 3 som rubriker. Yes. Där. Okej. Okay. Och här kan vi då se. Oj, oj, oj. Ja, men titta. De går från 30 till 58% typiskt fullt. Men här har vi då någon form av diagram som visar hur det har gått. Jag vill hellre ha stapeldiagram, tror jag. Eller kolumndiagram. Där. Undrar om vi kan anpassa. Det finns jättehäftiga typer av diagram man kan testa här om man vill det. Anpassa. Jag vill anpassa axlarna. Det här så de går från 0 till 100 istället. Nu jag kan hitta någon sån. Diagrammen är inte så lika bra som Excel. Det är svårare att jobba med dem.
och man kan inte göra lika coola saker. Men vi testar, det här får du med. Här fick vi ett diagram. Tänk vad fint det blev. Ja, vad kan man säga om det? Jag säger väl egentligen att vill du ha diagram så använd Excel istället eller LibreOffice om du kör med det. Så, det får bli det i den här videon. Inte jättekul, sorry för det, men så kan det vara ibland. Vi ses i nästa video. I sista videon tänker jag visa ett litet lurigt trick, ett sånt här superhacker-trick som man kan använda för att färglägga celler. Vi ses där, hej då!